Idag är det långfredag. Så vi tänkte ut och påskfota hundarna. Så man har något gulligt minne. Och också skulle lägga ut på Instagram som alla andra. Jag har bara gamla påskbilder eftersom det uppdateras med hundar varje år. Så är det ju bra att hålla påskbilderna uppdaterade också. Så tanken är att vi har tagit med oss lite pynt som jag har hittat här och var i lägenheten. Och så går vi in i skogen och försöker hitta någon vacker utsiktsplats eller någon fin typ så här buskar man kan hänga pyntet i eller lite blommor eller någonting. Och målet är väl att dels få till en fin bild i solnedgången, klockan är 18.30 nu, och dels få till den här naturkänslan med lite starka färger och värme och så, det som symboliserar våren och så. Så får vi se hur det går, hundarna är taggade i alla fall, det kan jag säga. Bra. Här blir jättebra. Jag tänker att alltså vi har fin utsikt här. Solen går ner där borta. Man kan utnyttja någon av de här uppstickande sakerna som påskgris. Och så hänger vi lite grejer, gör lite mysigt för hundarna. Och så får vi se vad som händer. Hur tänker du över bilden? Jag kör ju mycket på stunden. Där vi liksom sätter hunden så utgår man efter det och kommer på allt eftersom. Men jag håller med, det är snyggt med de här uppstickande, att det är som påskgris. Så tar vi allt från porträtt till lite vidare, häftiga landskaps... Jaha, det är manuellt fokus. Ja. Landskapsbilder liksom, där hunden kanske bara är en nederkant eller så att man får lite utsiktskänsla också. Men jag tycker att vi kör, och så tar vi hund efter hund och... Det är ju våran klassiska grej att fota i solnedgång. Vi går ju alltid ut för att försöka ta golden hour, som det kallas. Sista timmen eller två inför... Eller hur, Astra? Är du redo? Då kör vi. Det här är ju typ påskgris. Ja. Det här kan vara lite fint. Så har vi blommor. Vi har lite ägg. Vi har peppade hundar som käkar mat där borta. Vi har en godisskål. Vi har ägg. Vi ska hänga i påskgriset. Med lagom hundesajt. Ja, det är vill du hålla ägg. De påskäggen ska vi använda imorgon också. Ja, de här påskäggen ska ni leta efter imorgon. Du har ert bakade hundgodis från förra avsnittet. Ja. Astra, håll. Stanna. Fin, husig tjej. Och så lägger man en hund under där typ. Ja. Till att börja med. Ja, men vi kan börja med en hund, men det måste vara en flockbild sen. Ja, men då ska vi putta lite större. Annars är det inte så kul, eller hur? Eller Hebbe? Ska du bli fotad, Fjompan? Är du modell? Så här kan du ligga. Ja, ös på lite mer så du ligger runt om. Det blir kul. Det är kul, fint. Så. Taggad hon. Oj, jävlar vad det rinner! Nej! Såg du på under? Ta en bild på henne. Det bara rann från henne. Är du sugen, Bing Bong? Hej. Där, ja. Här någonstans är fint. Hon kan stå där, kanske. Går det bra?
Anna? Anna? Bra. Duktig tjej. Hon kan väl stå här, va? Ja, det går bra. Du ett påskägg, lilla tjuv. Här kör vi våra flockbild sen, tänker jag. Magic är på plats och laddar. Wander vet inte vad hon gör. Men här har vi en fin solnedgång. Vatten, natur. Glada vovvar, vackra vovvar. Golden hour. Golden hour. Allt vi var ute efter. Ja, så får vi se hur det blir. Men vi kör lite pyntning nu. Bör tilläggas att vi aldrig är så här ambitiösa annars. Men ja, det är lite speciellt i år, så vi kör lite overkill kanske. Vi börjar med motljusbild. Fin pyntning här. Vad tror du om ljuset idag då? Det kan vara lite starkt. Men om man låter dem skymma solen. Jag vill bara testa. Hur tänker du när du ställer in kameran då? Jag tar en bild först. Bara knäpper av. Oj, nu hade jag multi. Så kollar man hur den ser ut. Och därefter ställer man in. Så man kanske måste tweaka lite när de väl är på platsen. Men det såg ganska bra ut från början. Ja, vi tänker oss att hundarna får ligga ner i en rad. Men nu tänker jag att nu ligger Magic så jävla gulligt. Ja, men passa på direkt. Att fota Magic där. Så jag tror att jag bränner av mig. Ska jag ropa ner Hejvel kanske? Ja, gör det. Hejvel, backa, ligg, stanna. Den är fin, bra. Jättebra, stanna. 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 Är det bra? Ja. Bra. Jag kan säga att jag är väldigt mycket mer nöjd med singelbilderna än gruppbilderna. Men gruppbilderna är alltid svåra och nu kom vi ut lite i sista sekund. För vi ville komma åt det här. Ljuset och färgen på himlen och så. Och då har man alltid lite tidspress att hitta rätt setting. Och så ska vi lägga ut pyntet och hundarna ska ligga rätt. Och det ska vara huvud upp, huvud ner.
Så det, ja, gruppbilderna får vi se när vi kommer hem hur de blev. Men det är säkert någon som blev bra. Ja. Men så det är alltid svårt att jobba liksom när det är, eller jobba, att få fram det här perfekta ljuset när man har kort tid på sig. Men det var några som blev fina och Magic bjöd på. Tack Fjompan, vad duktig du var. Vill du ha något för att du var duktig? Ja, jag har lite här. Ja, det kommer därifrån. Här, Nick. Ja, så. Ja, där, varsågod. Nej, men så överlag så gick det bra. Och vi fick fantastiska singelbilder på Phoenix och Wonder. Summa summarum så säger vi 3 plus på den här fotosessionen och 5 plus på själva promenaden. Ja. För det är alltid mysigt att vara ute med hundarna. Eller hur, Hebe? Ja, de är nöjda. Ja, eller hur, Hebe? Och Lucky har lite pint. Hej, Lucky! Ni har det pint! Jag tror inte Magic vill ha ditt pint heller. Nej, det tror jag inte.